Idag, guys, är då Minecraft tillbaks. Nu vet jag att jag är nära din zoom. Nu kör vi. Minecraft, jag håller då på att bygga ett hotell. Det här, jag har gjort snart 6 våningar. Nu var det ett tag sedan sist. Nu ser jag hur långt jag har kommit på min Minecraft här. Jag ska visa hur hotellet ligger. Så här har mycket jag har byggt på sistone. Herregud. Här håller jag på att bygga ett hotell. Det kan se ut som ett hotell. Men det ska bli ett formhotell. Och här nere har vi då. Nu ska vi se. Och här nere ska då poolen vara. Där ska poolen vara. Herregud, vad fint. Här är inte det bästa hotellet. Nu ska vi se. Så var det man backade. Yes. Härligt. Det här är mitt hotell och sen är det bakgrunden. Sen har jag tagit bort all lava också. Här borta som var tidigare. Där tar jag bort lavan. Yes. Så här ser mitt hotell ut. Och där har vi mitt hus. Otroligt. Och Sverigeflaggor. Yes. Deluxe. Och här är min labyrint. Och Sverigeflaggor till. Och det. Fint. Fint. Jag har 3 Sverigeflaggor men jag vet inte vad den tredje. Nej, men där är mitt hotell. Och pool. Otroligt. Yes. Ja, men tack för detta korta Minecrafters. Förlåt att det inte kommit många på sistone. Jag har inte hunnit spela in. Eller att lust, jag har inte spelat så mycket Minecraft på sistone. Kom till mig, vi ser mer. Precis i nästa klipp. Hej då för Minecraft. Hej då för mig. Hej då.